En vacker vårdag i april uppenbarade sig en skomakarbuss i Lasmo. Vi på Lasmo när-tv beslöt att fråga skomakaren Anders Lillqvist varifrån han fått idén till skomakarbussen. No, är det en sån här som har växt upp så det är smått och smått att första idén som jag riktigt började med så är väl nog moppa mina, så att det var en gårds det här när skomakare terier var, hade en pärtkorg och gick från gård till gård och producerade vad gård behövde ja, det förkrigstiden och under 20-30-talet och så han så det här när har man ju modifierat idén och sett en massa olika skomakare som har rest land och rike kring och halva Sverige och så det här när de flesta skomakarier som finns ut och kring så är belägna källare och sådana så är det mörkt och sällan som riktigt man sina ljus från dem och då vill jag se ljus och komma ut bland folk så då var det en buss och så ett skomakari i nya ja. För att det får så stora kundkrets som möjligt och få det här någon det här sörlandsbygden helt enkelt för här att landsbygden så tar ju bort allt postkontorer och banker och affärer slår det igen och någonting måste ju ha befolkningen att få igen och tycker jag på det här viset så får jag serva dem. Ja, du är nu i Lasmo, på hur många ställen i Lasmo har du faktiskt att börja vara? No, hittills har jag tre, men att jag går ju till utvecklade idén till hur många platser egentligen som helst. Vilka är de här tre platserna? No, jag är på strandcamping, lanthandeln och nu är vi Pias Lis. Och ja. Så fortsätter jag upp genom Pormo och Esse och att jag börjar för förra veckan i Fosby utan jag är hem själv och av vägen så kom jag till Sörnö, Pedersör i Lasmo och då vidare bygger ut till Kronoby och Nykarleby. Ja. Så långt jag händer orkar bara att inte. Det finns ju inte några gränser liksom hur långt det kan vara. Hur ofta kommer du att vara i Lasmo ungefär? No, jag ska försöka vara en dag på Fjärvik eller en gång i månaden. På var ställe då? Ja, då kommer det vara en dag per plats. Att det blir ju från 10 till så långt arbete räcker och ja. Som det behövs. Nästan en av de vanliga skoreparationer som kommer in det här. Genom då jag lagar en kantlapp nu, en kantlappning, att här är en och det vanligast, eller nästan vanligast, fel på skor, det spricker vi så då. Eller ovanledrig spricker vi sulkanten och lämnar att synas en liten söm efter en sån reparation.
uppförstärkt med en läderlapp inuti och sen är det kant i kant hopsut med zigzag stygn över. Innan det är en klackning med en halvklädning av klack att det syns en liten vänsträcka på att hej från båda sidorna lika finnas. Det är ganska vanligt på damskor bland annat att det kommer in lite ett av varje. Sen så har jag en annan sorts klackning, det är sommarskoklackning går till. Det är vanligast på damskor att man klackar och herrskorna så har syvningar. Herrarna nöter framdelen och damerna bakdelen. Ganska knepigt. Ja, jag har då igen det här, en herrsko som jag ska göra en halssyrning på som är visar den en putsa på att syren är avgången och en halssyra utav gummi kommer att kräva det här med att det är vanligast på arbetsskor och herrskor framförallt. Ja. Nå det här skomaka yrke så går det liksom har varit släkt och en tradition som du följer upp här. Vad har du för utbildning för det här? Ja, utbildning så att jag är väl till början med som målare. Jag utbildar så när jag slarvar på med bilar. Och nu till sist så jag är i Amo Nordkalotten skoreparatör och skomakarutbildning i Övertorneå och Hedenäset. Och här en hur lång kurs är det? 54 veckor redan med hela utbildningen, är det så gott som ett år. Och över här så har jag 4 veckors praktik på ett skomakeri i Kalix. Just så. Du har ju här en imponerande samling verktyg och utrustning tillbehör för det här skomakeriet. Vad allt finns här först och främst? Nå, det finns ju symaskin, slipmaskin, det finns surmaterial, så klackmaterial, skärare, 2 utlästare, en spaltmaskin för om man ska ha tunnat ner ett läder eller ett surmaterial. Sen har jag att spika fast de höga damklackarna eller pumsklackarna med en spikmaskin. En avlappare att sy fast de här surorna på läderstövlar eller randsydda stövlar. Då sy ihop bäcksömsydda stövlar. Och sen så har jag de flesta handverktyg här som man kan behöva. Att det finns ju någonting direkt som är nytt här, att allt är begagnat. Att jag har köpt upp hela den här verkstaden i Piteå från som har gått till arv i över 50 år, de här verktygen tidigare. Och nu ska jag använda dem tills jag knoppar av en dag väl. Just så. Hur omfattande reparation kan du utföra? Förutom kan du räkna upp just det? Det finns inte väl så dålig sko så att det inte går att reparera. Det är inte en annan sak om det lönar sig att reparera skon. Om ägaren vill punga ut med priset så går det att reparera hur dålig sko som helst. Blir det dyrt att reparera skor här? Dyrt och dyrt, det beror på vad du menar med det där dyrt. Att, om vi tar en sko som har kostat ny 300-400 mark så är det ju inte en reparation på en sko för en 100-150 mark, men dyr räknar jag. Och så det ser ett halvsyrningsmaterial ut. Och det har tagit vissa halvsyror från det här ännu. Det här är gummi. Och det är så gott som halvfritt. Det finns ju inte någonting som tar på blankis, men att på snö och sådana saker så plast är ju mer att tillämpa för skidor och det här än det att gå på. Hur kommer det köra ut det här halsor då? Thank you.
så tar jag en lika till för annan skog. En spegel. Det är konstigt när det händer, för det har ju lagat fötra i parret. Färdigt och sen att det är lite lim emellan och slå fast. Det är lite lång här, men att det måste finnas lite tarfrån här. Här har du en uppsättning skor. Vad har de här skorna för bakgrund och historia? Nå, det har en sån bakgrund att jag har gjort dem själva. Det är bland annat det svarta som är mina första par som jag har sytt själva. Att det här, jag hade väl varit 3 eller 4 veckor på kursen, och det var som det här inledningen på kursen, när man har gjort ett par skor så fick man börja på och visste liksom att en sko var uppbyggd, och fick man börja på det här skoreparationen då. Och sen så, det här är mina andra par skor. Att det här alltså är utan randsytt, eller det som sydda under till ihop bindsuran och överledre, lika som de här näbbskorna är. Och det här båda paren så är någonting av examen och slutarbete på kurs. Att här det här gångna med, så det syns ganska bra att det den här sömmen hit inuti. På tv syns det kanske dåligt, men att det är äkta gammalt hantverk, och det är handsydda grejer. Och såna här tofflor så har jag menat liksom att jag skulle hinna göra emellan skoreparationerna, men att det blir mindre och mindre tid mellan skoreparationer. Här har jag ett par också likadana tofflor som det här, att bara det på fel väg, svängda, olästade, utan sula. Man kan använda uppfinna nästan vad som helst till läder, och det är ju ganska svårt bearbetat material, men att det går att använda till nästan vad som helst. Nå, sen när skorna är färdig och man kommer att hämta den, då ska jag betalas också. Här har du en lite annorlunda kassaapparat. Ja, vad är det här för någonting? Det här är väl en modell äldre. Det är väl någonting som mer skulle passa på ett museum. Men att det är en national kassaapparat.
20-30-talsmodell, och det är med äkta pling som det hade tidigare på affärerna med öppna luckan. Det är ju liksom att det är fina med det hela loddan. Hur ser framtiden ut för det här hantverket? Ja, framtiden, han måste ju tro på vad han håller på med, och framtiden så måste ju laga åt sig liksom. Att det är ett gammalt hantverk som jag tror kommer med tillbaka på nytt det här. Att skopriser går upp hela tiden, och att det kan inte bara slita och slänga. Det måste vara någon som är sopstation och bygger. Att det är, har väg som jag menar arbete.